Chip och välkomna till Karlstad. Då ska vi prata om ström. Men inte vilken ström som helst, utan Lernström. Ja, det ska vi göra. Tack, Bengt! Ja, det är bara att städa undan stockholmarna för den här gången då, så säger jag Chip, Per, och så är det väl klart, va? Ja, jag tror det. Chip och tack säger vi. Tack så mycket, Bengt. Och tack så mycket ni där hemma. Nu tar vi en liten paus, men Idol finns som alltid på tv4.se. Ha en trevlig kväll så länge. Bengt, vad säger du om den här? Ikväll ska det handla om ål, men inte vilken ål som helst, utan Idol. Lysande, Per. Eller lysande. Tack för idag, du. Ha det gott. Vi ses.